En annan sak. Jag ska visa. Nu ser ni inte mig, men det gör inget. Se mitt fulla ansikte. Ups! Jag tappar något. Vad ska jag göra nu? En normal människa hade plockat upp. Lutat så här. Eller ja, vad är det ni vet. Plockat upp det. Jag har 2 alternativ. Antingen så skiter jag i det. Jag går in här. Sätter här. Jag kan inte plocka upp den själv. Men det här var missat. Ska vi se om jag får fatta. Så. Ser ni? Så får jag göra. Och sen på något sätt här har jag nog den. Lätt. Nej. Och